Jag heter Maja. Jag heter Emma. Jag heter Sofia. På Campiera så kommer 100 stycken gymnasietjejer få komma hit till Chalmers 2 dagar och lära sig och se vad vi gör här på Chalmers när man läser IT, data eller elektro. Och de kommer få träffa tjejer i samma ålder med, som har samma nyfikenhet och samma intresse. Jag tror det finns en rädsla för att det är tabu att man ska tycka om teknik och matte och fysik, och jag tycker inte att det ska vara så. Och just inse att det är så pass många tjejer som har ett delat teknikintresse. Man behöver inte vara bäst på matte eller bäst på att programmera. Jag hade aldrig programmerat innan jag kom till Chalmers. Så det blir jättekul, så kom dit.